god middag och kväll. Välkomna till SosseTVs julkalender. Och ni som sitter där så, ja, nu är Nisse tillbaka igen. Välkommen Nisse. Hej, hej Rolf. Ja, hej på dig. Nu är det så att lucka nummer 7 här, det är något alldeles speciellt. För den vänder sig till våran skolminister, herr Björklund. Björklund, nu har du hållit i skolan i många år. I 6 år har du varit skolminister och arbetslösheten har inte minskat under dessa åren, utan snarare ökat. Nu är vi väldigt tacksamma för att du inte sitter här i soffan, för du skulle ju aldrig erkänna att det är ditt fel att skolan har misslyckats. I alla dessa år har du klagat på den socialdemokratiska skolpolitiken. Men det var aldrig 8% arbetslöshet under år då socialdemokraterna regerade. Och varför ser du inte till att unga utbildas till de arbeten som efterfrågas? Du kanske tycker att det är valfrihet, men hur kan det vara valfrihet att utbildas till arbetslöshet? Så Nisse, vad tycker du att Björklund ska få för julka? En stor plats i tron. Varsågod Björklund, god jul.